Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Okej. Och då säger jag då att det är förhör, vittnesförhör med Arne Jönsson och att förhöret är påkallat av försvaret som får inleda. Varsågod. Ja, tack. Jag har fått uppfattningen att du har varit arbetsgivare för Nerius här sedan våren 2013. Kan det stämma? Korrekt. Ja. Och jag tänkte bara fråga kort, hur har han fungerat i jobbet? Alldeles utmärkt. Jag har varit arbetsgivare i över 50 år och haft över 100 anställda under de här åren. Och han tillhör definitivt en av mina absolut duktigaste anställda. Ja, det har ju påstått från åklagarhållet att han inte har sociala kontakter och så vidare. Han och hans bror. Hur har det varit med det där? Absolut. Vi har ju haft kontakt varje dag och varje morgon har vi träffats nästan under en lång period där vi har gått igenom arbete, och sidan om arbetet så har vi ju då talat med varandra som väldigt goda vänner. Jag har haft stor respekt för hans kunnande och arbete. Och därför har jag också släppt honom lite närmare mig under ganska tidigt, men också senare. Där han har bett mig om tjänster och gentjänster tillbaks. Ja, och jag utgår från att du kanske är den i Blomberg som känner till honom bäst. Och därför frågar jag, hur är han som person enligt vad du har sett? Är mycket, mycket pålitlig enligt min uppfattning. Mycket, mycket pålitlig person. Och jag kan, om jag skulle ge rekommendationer till någon annan så skulle det vara högsta betyg. Men jag har aldrig vid något tillfälle tvekat på hans ärlighet eller på något sätt. Han har varit vid något tillfälle i Litauen under sina längre uppehåll där, kört i sönder sin bil, och han har då ringt och frågat om jag vill hjälpa honom med en summa pengar. Jag tror det var 18 000 kronor i förskott. Och det gjorde jag, och naturligtvis när han kom tillbaka så var det ingen diskussion, utan allt det här redar vi upp på bästa sätt. Han kunde ju utebli, han kunde ju låta bli och komma tillbaka. Ja. Men vid varje tillfälle har han skött sig 100%. Ja. Jag vill fråga också om du känner till om det har varit någon hotsituation för honom. Ja, det har det varit. Det var så att vid tidigt stadium så byggde jag en stor lager, och då anlitar jag en bemanningsföretag som hette Anders Holgersson, och då begärde jag att få en mycket duktig förman om jag skulle ha hans anställda. Och denne förman hette Arvidos, och Arvidos var byggnadsingenjör. Och han ledde då arbetet under över ett års tid när vi byggde en lager för över 10 miljoner kronor. Och då satt han och jag i en arbetsbot som tyvärr senare har kommit in i det här fallet. Och gick in ritningar varje morgon och så vidare. Och vi blev väldigt goda vänner. Arbetet avslutades. Och 2012... helt plötsligt så dök han upp hemma och knackade på dörren och kom in, och vi satt ner och drack en kopp kaffe, och jag sa, vad vill du? Jag skulle bara fråga om det fanns något arbete, för jag skulle gärna vilja börja arbeta hos dig. Okej, sa jag, men jag har inget arbete tyvärr, men jag ska tänka på det, kan du återkomma till mig om det? Och då på våren 2013 ringer han till mig och fråga om han fick lov att komma tillbaka, för han hade en kamrat med sig.
Och då sa jag, ni är välkomna, därför jag har ändrade planer. Jag ska bygga om en villa och ni får gärna komma tillbaks och sitta och diskutera där. Då hade han med sig Nerius upp och vi satt och pratade och vi blev överens om att han skulle börja arbeta. Och det här var datum kan jag inte säga exakt. Jag har det här datumen 13/4 om inte jag minns fel. 2013. Då började Nerius arbeta hos mig. Tillsammans med Audo. Och på hösten 2013 så kommer Nerius och Arvido till mig och så säger de, vi är hotade av en man som var förman för den här bemanningsgruppen som jag hade när jag byggde den här fastigheten, eller rättare sagt djurstallet. Ja. Och då sa jag, ska jag göra någonting åt det? Jag visste namnet på honom och så vidare. Nej, vi låter vara, säger Arvidos till mig. Och då dröjde väl inte mer än någon månad mer. Då kom det ett nytt hot. Att han var den som hade bemanningsföretag och han var den som hade hand om alla litauer som arbetar i bygden och de fick inte lov att arbeta hos mig utan de skulle åka hem omedelbart. Då tog jag telefonen och ringde upp den här mannen, Gintras hette han, och sa till honom att det här är faktiskt Sverige och det är inget annat land. Det är ingen maffia som bestämmer över oss här, utan är det så du inte lyder vad jag säger nu, att aldrig återkomma här och hota mitt folk, så kommer jag ringa polisen omedelbart. Efter det så var det tyst. Och det är det enda hotet jag har hört talas om. Ja. Kan du berätta om hans arbetsuppgifter under tiden han har jobbat hos dig och vilka utrymmen han har arbetat i? Ja, hans arbetsuppgifter var ju varierande på hela gården. Vi renoverade bostäder, vi renoverade restaurangen, så kallade kaféet restaurerades det. Det restaurerades också ett stort projekt var att bygga om torken och bygga ny tork. Innan dess så hade jag haft en jakt på hösten och antalet djur blev så stort så att vi inte fick plats i det normala utrymmet. Utan vi fick flytta djuren in i så kallade mjölkrummet där det hängde en massa mjölkmaskiner. Jag bad då Nerius att med sin bror att ta hand om det där och plocka ner alla rör som hängde i taket. Det var vattenrör, det var vakuumrör, det var varmvatten och kallvatten som sagt var, och det var en massa mjölkmaskiner och provanläggningar, tvättanläggningar, tvättmaskiner och allt. Och de var säkert där en hel månad och höll på. Det var Nerius gjorde det största jobbet. Hans bror var mer hantlangare åt honom. Och då när det var klart så började de med torkanläggningen och bygga där. Jag kan naturligtvis referera till massor av andra jobb. Ja, det behöver du inte. Vi förstår att det var mycket den här tiden. Jag vill fråga, vet du någonting om Nerius arbetade med eller utan handskar? Ja, det var ganska lustigt. Därför hans bror använde ofta handskar. Men Nerius var mer utan handskar. Han gick på saker och ting rakt på sak och försökte lösa det utan att ta några handskar på sig. Har du haft någon kännedom om han har skadat händerna någon gång? Jag kan inte säga om han har gjort det. Naturligtvis i det yrket så skadar man händerna. Men jag har ingen speciellt
tillfälle jag kan säga att han har skadat den. Och han har varit, jobbat i olika lokaler, förstår jag. Han har jobbat i ladan och har han jobbat på Martorp. Han har jobbat på Martorp ganska mycket därför att vi hade problem med taket på den nya byggnaden, så han fick förlänga plåtar runt om på Martorp. Han använde verkstaden för att göra nykonstruktioner som han föreslog till mig och svetsade och byggde om och gjorde fantastiskt bra grejer till konstruktioner till ladan. Har han haft tillgång till den här byssan på något sätt? Jobbat i den? Den har jag inte sett vid något tillfälle. Därför den stod inte framme på något sätt. Utan den var nedknuffad, så kallade byssa eller arbetsbord. Den var nedknuffad långt ner vid gödselbrunnarna och bakom dem. Så det var ingen arbets... Och det vill jag säga att Arvidus har varit det där, men Nerius har jag aldrig varit vid byssen tidigare. Finns det andra anställda på gården som har känt till eller varit i den här byssen som du vet? Absolut. Det var ju, jag skulle vilja säga, åtminstone två man som anställde. Jag har ju inte så många kvar, utan två man som hade varit byssan. Och en av dem, Gunnar Johansson, använde ju byssan tydligen att stoppa in bensindunkar och sånt när han röjde och gjorde snyggt utanför byggnaderna i form av röjningssågar och annat. Ja. Så han använde byssan. Ja. Jag skulle vilja höra också hur det såg ut vid ladan där det här påstås ha hänt. Vid tiden för händelsen, hur det var med dörrar och så vidare. Det är ombyggt vet vi också. Ja, alltså just vid det tillfället då hade vi en grävmaskin där inne. Och det var alltså min man som är sköter gården, som heter Lars Åslund. Han hade sin grävmaskin där inne och han tillsammans med Nerius planerade mycket av jobbet. Och då hade Lars Åslund grävt ett stort hål vid ena sidan och den mot restaurangen alltså. Och på den andra dörren var stängd vid själva det här förfärliga dådet hände. Och på baksidan fanns det ju då dörrar öppna. Men inne i ladan var då grävt. Och ifrån det här så kallade hålet där man knappt kunde gå förbi. Och bortåt väster framför grävmaskinen. Där var ett dike på en meter ungefär. Och sen var det ju en del hål också grävda just där jag tillsammans med Nerius, hans bror Lars Åslund och någon till hittade den här handsken på morgonen. Och då tog jag som sagt den här handsken och överlämnade den till polisen. Du, när du säger att andra dörren var stängd, vad betyder det? Ja, det betyder att den inte gick att öppna utifrån, utan då fick man gå in på insidan och öppna den. Ja. Men alltså under söndagen så stängde ju Lars Åslund den dörren för att inte folk skulle gå in i där vi arbetade. Så han ville inte ha något folk som sprang in där och rotade. Vi har haft så mycket tråkiga besök och elände och stölder och elände. Ja. Precis. Men du, den första dörren då, hur var det med den, sa du? Den dörren som var så kallad hål, där gick jag på morgonen in. Jag var lite försenad, vi hade haft gäster och vi åt frukost sent så att jag kom ner från 9:30 tiden. Och för att komma in i byggnaden så fick jag hålla i stolpen i hörnan för att
balansera och gå förbi. Alltså där skulle jag säga det att normalt så är det svårt att överhuvudtaget ta sig in där. Ja. Eller var svårt att göra. Ja. Och så tänker jag då på den här söndagen när allting kommer att hända. Jag vet att du har varit inne i kaféet den här dagen och träffat Lisa, så jag tänkte höra hur hon verkade och ja, om du bara berättar kort så för oss om det. Jag kom lite klockan 9 på morgonen och gick in och talade med Lena Svedung som driver kaféet och hyrde av mig. Och just när vi står där och pratar då kommer söta Lisa och går förbi där. Och då säger Lena, får jag presentera, det här är Arne Jönsson som äger Blomberg och äger kaféet. Ja, och då så säger hon goddag och hälsar på mig. Och hon har sin störtkruka eller vad heter det, sin hjälm under armen och så står hon och pratar. Så säger jag, var kommer du ifrån? Och så berättar hon var hon kom ifrån och så säger jag, det var lång väg att köra. Hur kommer du hit då? Ja, jag kör moped, jag förstår det. Så här, men vilken väg kör du? Ja, jag kör genom Allén. Får jag det? Ja, naturligtvis får du köra genom Allén, sa jag. Det är ju inga som helst problem. Och sen pratar vi inte särskilt mycket mer utan hon går in och börjar sitt arbete och Lena står kvar och säger, gud vilken söt flicka. Ja, och hon är duktig också, säger Lena och så vidare. Och sen har det avslutat. Ja. Och sen vet jag att du hade gäster och inte så insatt i vad som händer. Men då vill jag fråga dig, hur var Nerius under veckan efter det att Lisa hade försvunnit? Hur verkade han? Ja, han var just då i det stadiet där han skulle göra färdigt en massa jobb. Och innan han skulle åka hem till Litauen. Han hade köpt biljett för sin familj, eller rättare sagt för sin hustru, hans bror. De skulle åka tillsammans hem. Och det var en förfärlig massa saker som skulle göras innan dess. Och om inte jag minns fel så hade han också bjudit sin mamma att komma på besök just då. Och då hade min fru erbjudit mamman att bo i flygeln, men Irina har sagt att det behövs nog inte utan hon bor där. För att svara på frågan direkt så naturligtvis så var han lite grann irriterad över allt folk som var där och sprang och så vidare. Och kom ju inte in i lokalen eftersom det hade hänt det här, så var det ju band runt omkring. Och Nerius frågade mig hela tiden, när får vi lov att komma in och när kan vi börja göra färdigt arbetet? Han visste ju att vi var tvungna att torken färdig till spannmålen skulle skördas och torkas. Så han hade press på sig från mig också att göra saker och ting färdigt. Ja, hur var stämningen i Blomberg vid den här tiden? Ja, tragisk. Ja. Hade Nerius något avvikande beteende från någon annan i Blomberg vid den här tiden? Inte vad jag märkte, mer än att han kände sig stressad över att inte vi fick göra färdigt jobbet. Ja. Och sen vill jag fråga dig om Irina. Ja, vi har ju hört henne här och vi vet genom andra förhör att hon var bekant med din hustru. Ja. Ja. Hon släpptes ju från häktet och kom till er, har jag förstått. Ja, just det. Jag hade kontakt med polisen och de ringde till mig och sa att vi kör då och då och vi kommer då och då med en bil. Och då berättade jag vad de kunde komma med Irina och lämna henne. Det var ju ganska mycket journalister som stod överallt och hon
jag förstod det att hon ville inte träffa några journalister, utan vi släppte in henne på ett sätt i huset, och jag berättade för henne när hon kom in i huset att hon fick bo hos oss och slapp att gå ner i deras våning, för det var ju fullt av journalister överallt. Och då satt jag och pratade med henne en liten stund, och då sa hon det att jag tror aldrig jag var behandlad på det viset i Sverige som jag blev av poliser och de som förhörde mig. Det är alldeles fruktansvärt som jag blev behandlad. Och hon var, så satt och grät inne när vi satt och pratade och sa att de har varit hemska mot mig. Ja, men så är det, kan inte vara så bra. Absolut fruktansvärt har de varit. Så ni ordnade så att hon kom vidare till Stockholm då? Ja, och sen så kontaktade jag min kamrer, min ekonomichef, sa det att ordna en biljett så att hon får flyga hem så fort som möjligt. Precis, sen har jag bara en fråga här också på slutet, och det handlar ju om dina kontakter med polisen, om du har något att säga om det, för det har varit mycket poliser ute hos er, och då tänker inte jag under alltså första utredningstiden, utan mer när det börjar klarna mot att han sitter där han sitter. Ja, jag måste ju säga det att även från början så var jag förvånad att de inte kom och fråga mig om olika saker och möjligheter och så vidare. Jag hade mycket lite kontakt med dem. De stängde av överallt. Men sen helt plötsligt efter så kallat man hade konstaterat, eller inte konstaterat, man hade alltså då bestämt sig att så och så är det, och sen kom även domstolens utlåtande, domen, ja. Och då fick jag ett papper som jag har med här, där polisen säger det att jag ska komma in och hämta alla deras tillhörigheter. Och då blev jag faktiskt lite irriterad. Polisen har hämtat dem och jag ska köra och hämta alla tillhörigheter i form av kläder och allting. Och så sa jag, det får ni banne mig komma ut med. Ja, gjorde de det? Och då kommer polisen Niklas Lindström och en man till ut med sakerna, och vi går in i lägenheten och lämna av dem. Och då hände en ganska lustig grej, för att när vi kom ut och var klara där inne, då säger de till mig så här att vem ska bo här nu i fortsättning? Och jag undrade, vad är det ni frågar om? Ja, så är det kan ju mycket väl hända att det blir Nerius efter den här domstolen, efter överklagandet. Ska vi hålla vad, säger de. Ja, säger de. Det är kanske inte riktigt jag som ska hålla vad om det, säger de. Det får nog domstolen bedöma. Vad tyckte du om det, att polisen pratade om det här på det sättet? Förlåt? Reagerade du på något sätt på att de talade om det här brottet på det sättet? Ja, de talade inte om brottet. Nej. Det gjorde de inte. Nej, de talade om Nerius. De talade mest om Nerius, att det var liksom klart. Det var klart, okej, okay, då förstår jag. Ja. Men jag har inte så mycket mer att tillägga när det gäller detta. Men då tackar jag. Mm. Vi ska höra om åklagaren har några frågor till dig, Arne. Ja, tack. Hej. Hej. Det här sista du pratade om, det var efter tingsrättens dom då, förstår jag. Absolut. Ja, just. Och sen funderar jag på också på slutet där, du pratade om att du inte var hörd av polisen, men det stämmer inte. Alltså, jag är förhörd, men nej, det har jag inte sagt, att jag inte förhörd. I så fall har jag sagt fel. Ja, jag fattar lite. Ja, absolut inte. Nej, för jag ser att du är hörd första gången. Men jag hade ingen närkontakt med polisen där. Då det hade hänt, då kunde de ju komma till mig och säga, vad tycker du och vad tror du eller någonting. Man gick på själv i egen... på eget sätt. Okay, jag kan bara konstatera att du är hörd av polisen 8 juni, 14 juni, 15 juni. Kan mycket väl ändra, ja. 17 juni. Han har inte ifrågasatt det. Nej. Och jag vill bara peka att det är många förhör med dig, Arne, så att det är inte så. Och sen funderar jag på det här. Jag tror säkert att du har haft mycket kontakt med Nerius, men har ni umgåtts privat så?
Har han varit hemma hos er på middag och har du varit hos honom? Nej, men jag har bjudit honom och hans familj till Lidköping på middag och vid något tillfälle så berättade han då för mig att hans pappa var pensionerad, sjukpensionerad, och han önskar sig ett kikarsikte. Då så sa jag, vadå? Ja, det var ju då ett väldigt dyrt kikarsikte. Så sa jag, nu tar vi några timmar ledigt och så kör vi ner till Källsvapen i Götene och så får vi se vad vi kan hitta för någonting där. Och då hittade vi ett begagnat kikarsikte som var precis det som önskades. Och vi hade en närkontakt, jag hjälpte honom och vi hade en social kontakt på det sättet. Vi satt ju inte åt middagar precis tillsammans. Sen funderar jag på det du sa att Nerius inte har varit i den här byschan eller den här boden då. Vet du det? Det kan jag ju inte veta. Nej, det kan jag inte veta. Men jag menar, den stod ju inte framme på något sätt, utan det var ju neddragen där. Men okej. Okay. Ja. Sen är det en sak som vi inte har haft uppe så mycket i den här rättegången i och för sig, men jag vill bara höra. Men det har ju varit den här teleskopslastaren ska ha varit ute och kört på söndagen, finns det uppgifter om. Och ja, då frågar du Nerius om det här på måndagen. Ja. Hur reagerar Nerius då? Det är ju så att den har inte jag kört på söndag. Tyckte du det var något konstigt över hans agerande? Nej, men det är nämligen så att det finns den teleskoplastaren. Finns det andra som har liknande teleskoplastare? Och jag är förvånad över att den körde på min väg. Va? Men ibland kör de genvägar över Blomberg. Men blev Nerius nervös när du frågade detta? Nej, inte nervös. Men han sa absolut inte. Jag har inte haft någonting med den att göra. Jag bedömer inte hon som nervös. Nej. Det är, jag vill bara läsa upp det. Och för det är ett förhör där du säger detta nämligen. Det kan vara en missuppfattning. Men det är ett förhör som hölls med det 14 juni då. Klockan 12. Någon som heter Peter Sundblad. Som höll förhöret. Och på sidan 180 då. I andra stycket längst ner i det stycket så står det att på måndagen frågar jag därför Arne Nerius varför de använt teleskoplastaren. Nerius blev mycket nervös och svarade att han inte använt maskinen. Han uppträdde på ett sätt som Arne aldrig tidigare sett. Jag ska tänka efter exakt hur jag har formulerat det. Jag tror att jag pressade honom ganska hårt. Och han blev kanske lite irriterad på hur jag uttryckte det. Så det kan hända att jag har formulerat det så till polisen. Ja, okej. Okay. Sen så i Nerius bil så var det mycket arbetsredskap och så. Absolut. Som jag förstod var dina och du har fått tillbaka dem. Mina är alltihopa, ja. Sen var det en kniv också i bilen. Den har inte jag. Nej, och det var någon kökskniv så. Ja, just det. Men då kan jag ju säga det utan att veta det. Mm. Att de fiskade väldigt mycket. Mm. Och det kan hända. Jag säger att det kan hända. Att den har använts till just för fisk. Fiskeändamål. Men jag kan inte svara på det. Är Nerius själv säger att han har haft den till att vässa pennor eller skära upp något snöre? Det kan mycket väl hända. Han har använt mycket att rita och så vidare. Ja. Ja, ja. Och det här arbetet i mjölkrummet, när var det klart? Som du? Ja, det blev ju inte klart tyvärr. Utan det var ju så att vi skulle ta ner all utrustning. Sen skulle det byggas ett kylrum där i det rummet. Okay. Så det blev inte färdigställt. Mm. Men det var ju så att all utrustning plockades ner. Och när var det avslutat? Tidpunkten tror jag har kontrollerat att det rör sig om februari-mars. Mm. Jag har någon annan som har högt februari här, men det är det. Primecrime.se Okej, ja, jag har nog inga fler. Tack.
ska höra om målsägande beträdet har några frågor. Inga frågor, tack. Den brant, nej. Nej. Och försvararna har inga ytterligare frågor. Då så då.